It's a nice million dollar rhyme. Här kommer fyra Knight Brodde. In mot svängen fyra Knight Brodde till ledningen. Andra ett super nice. Tredje två million dollar rhyme. Där bakom i andra spår sex Money Viking. Fyra Knight Brodde har ledningen i ryggen ett super nice. 20-talet meter ner till de övriga där. Nio order to fly är på innerspår. 2 miljoner dollar rhyme, 6 money viking där i andra. 500 meter, tiden 1.13. Längre ner, tredje ytter för 3, Sorirfrö. Fjärde ytter, 10 hard times, längre ner 7, Rome pays off, 8 global adventure. Ner i kön, 5, Chestnut Hill. Med 4, Knight Brodde i ledningen, mindre än 1400 meter till mål. I andra spår, 2 miljoner dollar rhyme, 6 money viking med i ledaryggen, ett super nice. Lägger ner invändigt 9 order to fly på dennes utsida, 3 Sorirfrö. Med 4 Knight Brodde i ledningen, kilometertiden 15,5. Fjärde ytter, 10 hard times. Som 5 i andra spår, 8 global adventure, 7 Rome pays off, 5 Chesna till. Den duon avslutar på innerspår, drygt 900 meter till mål. Olle Anderssons lopp, Francis Bullock. 4 Knight Brodde har 2 million dollar rhyme utvändigt bakom million dollar rhyme. 6 money viking. Innanför den ett super nice. Upp till 1500 meter, kilometertiden 14,3. Här med ett drygt halvar till mål. 6 man i viking provar i tredje. Främst fyra Knight Brodde. Knight Brodde har 2 miljoner dollar rhyme på utsidan. Där bakom i tredje. 6 man i viking. Följs av 3 Sorirfrö. De här är i utgången av svängen. 2 miljoner dollar rhyme med grepp på invändning. 4 Knight Brodde. 6 man i viking försöker. 2 miljoner dollar rhyme övertag just nu. 2 miljoner dollar rhyme. Par 3 längder till de övriga. Långt ut i banan 8 global adventure närmar sig sista biten. Million dollar rhyme.